Fasen, det här måste ju vara bortåt. Ja, här är närmare 50, det kan jag säga. Oj. Jäklar. Ja, det här var ju precis det jag hade hoppats på. Perfekt start på dagen. Jäklar vad roligt. Ja, för ett drygt år sedan då fick jag mina första prover av den här Snare 50. Ett lipless crankbait från Rapala som vid en första anblick kan vara lätt att förväxla med Ripping Rap. Men det finns några stora och viktiga skillnader mellan de här betorna som jag tänkte att vi skulle gå igenom idag. Jag håller på att packa båten för att sticka ut på sjön. Men medan jag gör klart det ska ni få en liten återblick från mitt första pass med Snare i höstas. Den fisken då. Jag tror att det här är en gädda dock. Jajamän. Vi ser. Det var det inte alls det. Det var det inte alls det. Det där var ingen gädda. Kolla. Jäklar vilken var det var. Jag är inte säker på att det var en gädda. Kolla. Jäklar. Ståtlig fyrra alltså. Ja, det här var ju precis det jag hade hoppats på. Lång, lite tunn i buken. Men den här kommer ju få simma tillbaka och äta upp sig. Så att, perfekt start på dagen. Jäklar vad roligt. Fasen, det här måste ju vara bortåt. Ja, här är närmare 50, det kan jag säga. Här är betet. Riktigt fin abborre. Så pass fin att jag för en kort stund tänkte att det här är nog en gädda. Jag ska ta en längd och vikt på den här fisken. Det tycker jag faktiskt att den är värd. Ja, 47 cm och nästan 1,3 kilo. Det är ju en jättefin abborre, det får man ju säga. Kul att det nappar på en gång. Men bra start. Hamnar vi på. Ja, en minst sagt bra start på dagen. Och dessutom med ett helt nytt bete i linänden. Ja, Snare är ett väldigt lättfiskat bete. Dels så kastar det väldigt långt, även i motvind. Så att det är tacksamt. Sen har det så kraftiga vibrationer så att det känns i spöt när man gör rätt. Det fortplantar sig hela vägen genom linan upp i spötoppen och så känner man att man gör rätt. Jag brukar göra så att jag gör ett långt kast. När betet slår i vattnet så gör jag några snabba vevtag. Så här. Stopp och sen så låter jag det droppa. Och tanken med det är helt enkelt att först när betet slår i vattnet så hörs det under ytan. Abborren reagerar kanske. Men för att ge dem ännu tydligare instruktioner på vart de ska jaga så gör jag ett par snabba vevtag för att få igång rasslet. Och sen låter jag betet droppa. En till. Får jobba lite med slirbromsen när det är så små krokar. Där. Ja, inte samma size som den första. Yes. Trots lågtryck och kyla så fick jag igång abborrarna. Det känns ju faktiskt riktigt bra. Och huggen avlöste varandra under morgontimmarna. Men jäklar vad den fightar. Jättefin abborre. Kul. Men som så många gånger förr under hösten så drog regnet in och vinden tilltog kring lunch. Det gjorde fisket och framförallt filmandet mycket svårare. Vinden ökade rejält, det är lite regn i luften och det ser ut som att det ska komma ännu mer vind. Och det gör det svårt att fiska exakt och precis där man vill. Dessutom så håller kameran på att välta på stativet här och det gör ju inte saken lättare när man är själv ute. Så jag tror att jag gör så att jag plockar ihop
Åker till rampen, river ihop allt och så tar vi nya tag en annan dag, så hänger ni med. Vi klipper dit på en gång. Ja, vilken skillnad i väder från i höstas. Det börjar bli varmt i vattnet. Det är under högsommar. Fisken är väldigt aktiv, stark, jagar, har hög metabolism, förbränner det de äter helt enkelt. Kan äta väldigt mycket och jagar intensivt över stora ytor. Så att här gäller det att vara aktiv. Och då gillar jag att fiska den här typen av beten som rip and wrap och snare är. För att de kastar långt. Man täcker mycket vatten både på längden och på djupet om man vill. Ja. Dagens första fisk är ju alltid skönt att landa, även om den är liten. Man får på något sätt ett kvitto på att man är på rätt plats med rätt prylar. Och angående prylar så kan ni se att jag kör med rätt mjuka spön. Orsaken till det är helt enkelt att minimera risken att dra de relativt små krokarna ur munnen på fisken. Med ett styvare spö så upplever jag att det händer betydligt oftare. Så mjuka och följsamma, det är det jag gillar. Och det tar faktiskt inte speciellt lång stund från det att den första abborren får simma tillbaks tills det hugger igen. Ja. Ja, det här känns bra. Det här känns som en bra fisk. När han bara slår ner, gjorde ett par ryck. Den stånkar bra. Det här jag menar med att man vill ha ett mjukt spö, för det är så små krokar så att man vill inte riva ur dem med munnen. Vi ser om jag kan krångla fram en hår också. Där. Stark fisk. Riktigt kul. Oops, kom. Var lite följsam. Speciellt med så här små krokar som sagt. Stånkar duktigt. Vi ser. Det är en jättefin fisk. Jättefin abborre. Samma bete igen. Eller rättare sagt samma färg. Samma färg. Kul. Kul. Ja. De är så starka nu alltså. Också ett stenhårt hugg. Jagar kapp. Oj. Det känns riktigt bra. Vi får se. Oj. Ska vi se. Ja, det ser fin ut. Luras lite av hur starka de är. Men det är en fin. Det är absolut en fin abborre. Ja, det blev ju en kort huggrush där. Jag fick ett gäng fiskar, missade någon. Jag lät faktiskt de här fiskarna vila i livewellen, för att när det är så här korta huggruscher och fisken är aktiv, då gäller det att fiska effektivt. Så antingen kan man låta dem vila i hoven, eller som jag har möjlighet att ha dem i en livewell i båten. Så jag tänkte faktiskt att jag skulle ta ett par mått på de här fiskarna. Det var ju en eller ett par som var rätt så långa faktiskt. Det är en fin fisk. Den där är 43 centimeter. Och så har vi
knappt 40. Så ska vi se, så har vi den där också. 41 centimeter. Fina firrar. Jättekul. Jag ska söka runt lite. Se om vi kan hitta något mer. Ja, efter en lite trög och kanske trevande start så kom ju ändå abborrfisket igång och jag fick några fina fiskar. Men utan att avslöja allt för mycket så kan jag ändå säga att det kommer en ännu större fisk. Men innan vi kommer dit så har jag ju faktiskt lovat att vi skulle gå igenom skillnaderna på de här två betarna. Så vi gör det på en gång. Om vi börjar med att titta på dem så förstår man varför många blandar ihop dem och undrar vad skillnaden är. Det är två kompakta, snarlika vibrationsbeten som båda är riktigt bra både på abborre och gös. Jag skulle säga att där slutar egentligen likheterna. Snare, den är byggd för att vara subtil eller lite mer finessig helt enkelt. Den dyker med huvudet först, 45 grader vinkel med ett jättefint vagg som en döende betesfisk. Så den fiskar gärna med små ryck på vägen ner så att den liksom lyfter och så vaggar den döende ner. Den har absolut ett rassel men inte det där högljudda. Jag brukar kalla det för ett storfiskerassel. Perfekt att fiska när fisken inte är riktigt på gång. När den är lite mer försiktig, när det känns som att de kanske har sett allt redan. Ripping Rap, den har ett helt annat ljud. Ett riktigt högljutt rassel. Jag brukar kalla den för en undervattens maracas. Den hörs och jag lovar, när du kastar ut den, vevar hem den så kommer du höra den på flera meters avstånd under vattnet. Så den syns och den hörs. Ett väldigt bra sökbete. Alltså när man vill täcka mycket yta och hitta vart fisken är. Då är Ripping Rap dödligt effektiv. Samma sak när fisken verkligen är i stöten. Om man vill ha ner den till rätt djup snabbt. Eller man vill dunsa botten. Till exempel när man fiskar gös så är det sjukt effektivt. Att låta den slå hårt i botten, höga lyft och sen ner i botten igen. Den här, den märks verkligen. Den syns, den hörs och den märks. Och de dagarna när fisken verkligen vill ha det, ja då är den svårslagen. Och Ripping Rap, den fiskar jag med mycket större spörrörelser. Höga lyft. Får mycket fart i den. Gör mycket reklam med ljud och hårda vibrationer. Och sen låter man den droppa. Och det gäller att vara med i droppen, för ofta kommer ju huggen då. Man kan tycka att det här med ljudet, det är väl inte så stor skillnad. Båda rasslar. Men vi vet alla hur stor skillnad det kan vara på små detaljer. Det kan vara en färgskiftning i ett bete. Det kan vara gången på din jerkbait. Det kan vara djupet du fiskar på. Ibland är det de små skillnaderna som gör stor skillnad helt enkelt. Ja, om man ska förenkla det då, ja, men då kan man säga att om fisken är försiktig eller trög, ja, men då är det snare som gäller. När den är riktigt aktiv och jagar, då är det Ripping Rap man börjar med. Det är inte så att den ena ersätter den andra, utan snarare tvärtom. De här två betarna, de kompletterar varandra väldigt väl. Så med både snare och Ripping Rap i beteslådan, då har man två vibrationsbeten av olika typer som täcker in men de flesta situationer man kan hamna i, skulle jag säga. Ja, det är inte bara abborren som gillar snare och Ripping Rap. Vissa dagar, då är det riktigt hett till gösfisket också. Där smackar det i. Nu ska vi se. Jäklar vilket gött hugg. Små korta spinn. Nu ska vi se här. Jädrar vad han suppar på. Ja, det är en fin gös. Det är en fin gös. På den gulsvarta snären. Ja, de har varit försiktiga, men här var det ju ingen tvekan. Ja, det tog en stund innan dagens första gös klippte.
Den här ska få följa med hem så att jag kommer avliva den. De har inte varit i stöten som sagt. Och det är just under de här tröga dagarna som jag tycker att Snare kommer till sin rätt. När det krävs lite mer finess. Ja, när matgösen var fångad, då bestämde jag mig för att lägga resten av tiden på abborre. Samma tankar hade min polare Robban som var ute i samma område och ringde för att kolla hur fisket gick. Där brände jag en bara för det. Ja, nu har jag en. Ja. Ja, känns rätt okej faktiskt. Om det inte är en gädda igen. Jajamän. Det är en abborre. Det är en abborre. Oj, den här är fin. Ja. Ja, gött. Den där är fin. Ja, den är riktigt fin. Riktigt fin faktiskt. Fan vad kul. Den där är fin alltså. Det där är en lång, stor fisk. Ja, jäklar, det har verkligen varit långt mellan huggen idag. Men vad gör det när fiskarna är så fina? Först hade jag en stöt som jag missade. Och sen kom det. Snackade med en polare i telefon samtidigt så att han fick vara med lite på drillningen där också. Ska vi se här. 40 och vad får vi? 48 centimeter. Jäklar. Riktigt fin fisk. Oj, ska vi se. Kolla på den. 48 centimeter. Den här är viktig. Det här är 1,5 skulle jag säga. Då ska vi se. 1630 gram. Ja, vad ska man säga? 1630 gram, 48 centimeter. Jag tyckte starten i höstas var riktigt bra, men... Ja, jäklar. Det är så extra gött när man har fått kämpa en hel dag. Alltså, det är inte så att det har gått någon nöd på mig. Det har varit ett fantastiskt bra väder, men ändå, det har inte varit jättemycket fisk. Det var en huggrush med 4-5 fiskar och sen har det varit lugnt. Men nu bara peta hem den försiktigt och så. En grymt fin fisk och ett perfekt sätt att avsluta en fiskedag. Glöm inte bort att prenumerera på kanalen och lämna gärna en kommentar och en tumme upp om du gillar filmen. Det skulle betyda massor. Tills dess att vi ses nästa gång, ta hand om er och skitfiske.